Trust är ett unikt infrastrukturprojekt som handlar om att förbättra metoder och verktyg för underjordsbyggande i urban miljö. Det är järnvägsprojekt, vägprojekt där man bygger tunnlar och stationer under jord. 10% någonstans utav ökade byggkostnader beror på osäkerheter i berggrunden. Och 10% kan låta lite, men när vi pratar miljarder så är 10% ganska mycket. Det stora just som pågår just nu, det är förarbetena för Varbergstunneln, Esbö Hard Rock Laboratory och i Förbifart Stockholm-projektet. Trust roll i Varbergstunneln är att göra förundersökningar i urban miljö. Och det handlar om att vi behöver ha kontinuerlig information om hur berggrunden ser ut längs den här sträckningen av den kommande tunneln. Så det kommer vara geofysik där man mäter elektriska egenskaper, geoelektrik och seismik som är ett slags ekolodning av berggrunden. Du får kontinuerlig data längs profiler som du mäter. Och då har du en chans att få se förändringar i jordlager, berggrunden och var det finns sprickzoner som kan orsaka instabilitet i tunneln. Det som är unikt med vårt projekt, det är det här att vi går inte ut och gör en typ av mätning, utan vi använder flera mätmetoder. Men när du lägger ihop dem så ökas den här kunskapen, att du får säkrare tolkning, du får bättre kvalitet på dina undersökningar.